Hej på er! Här ser ni min Ford 32 Roadster som är en väldigt, väldigt fin åkbil. Alltså den är helt grym att köra med faktiskt. Den går spikrakt och den bromsar rakt och en allmänt trevlig bil att åka runt med. Det som jag har saknat lite på den, det är faktiskt ljudet. Det är ju en strokad motor i det, så det är ju en 383. Men den låter inte så där jättemycket. Väldigt tyst och det är faktiskt lite tråkigt kan jag tycka. Jag var ju i Borgholm och var domare där på SSR och Street Rod Nets, och då kom det ju fruktansvärt många roddar och det lät riktigt gött kan jag säga. Så jag blev lite sugen på att fixa till detta och jag tänkte jag skulle visa er hur man ganska enkelt kan styra detta. Jag har monterat detta kit på en Dodge Challenger innan och lite andra bilar. Så jag tänkte jag skulle visa bara snabbt hur man sätter på cutouts eller avgasventiler som det också heter. Det finns ju både vakuumstyrda och elektriska. Jag kommer använda det absolut enklaste kittet. Det är elektriska. Som man helt enkelt bara pluggar in i cigarettuttaget på sin bil. Har man ingen cigarettuttag så får man ju lägga det på batteriet eller bara skaffa en plus och en minus. Det är skitlätt. Jag vill ju göra det här för jag vill maximera körglädjen lite. Alltså det är ju ändå lite häftigt. Och så är det ganska bra detta att man kan välja om du vill att det ska låta väldigt mycket eller inget alls då. En del tycker bara att det är jävlas när det låter mycket, men ja, lite småfränt här allt. Jag ska gå igenom steg för steg vad vi behöver för detta. I det här kittet som jag har köpt från Ferritta så ingår det allting som behövs för detta. Jag plockar upp det här. Här har vi batteri. Här har vi allting som är mer i kittet. De här var ju riktigt fina. De är till och med polerade. Det är ju grymt, kolla. Här har vi själva fjärrkontrollen sen. Så har man lite olika här funktioner hur mycket det ska låta eller inte låta. Här har vi anslutningarna som man ansluter till själva avgasventilen. Och den funkar ju helt enkelt så att du har ju ventilen som öppnar beroende på vilka lägen du trycker på fjärrkontrollen. Så öppnar den här ventilen. Jag kommer visa det sen så får ni se också. Men alltså installationen är ju, den är ju löjlig. Hade jag nu haft ett SIG-uttag i så hade jag bara kunnat plugga i den. Men man kan ju göra det här superseriöst med installationen såklart. Jag kommer inte sätta den här i ett SIG-uttag som inte har något. Tanken är att den här mäter. Det finns ju som sagt att beställa i olika storlekar. Ska det vara. Vi ser alla 50 mm nästan så. 49, ja. Och så går den då upp till 60. Då sätter vi den här på det befintliga avgassystemet som jag, när jag beställde så sa jag storleken på röret som jag har på bilen, och så ser ni vilken fin muff de har gjort här.
Den sätter vi på det befintliga avgassystemet. Den här svetsar vi nu fast på ventilen. Och sen så får vi ett nytt utblås helt enkelt. Så de här måste vi svetsa fast. Så det man behöver för att installera det här, det är bara en vinkelslip och en svets. Det är allt. Faktiskt. That's it. Om man vill göra det superenkelt. Här har vi batteri till fjärrkontrollen. Okej, jag ska hissa upp bilen. För jag tänkte nämligen att jag ska... istället för att köra upp den på lyften så tänkte jag att jag ska ställa upp den på pallbockar. För det är inte alla som har en lyft hemma. Så jag tänkte att jag ska göra det old school och köra en dunkraft. Och göra det så riktigt jävligt jag bara kan för mig själv. Här har vi avgassystemet. Och jag tänkte att jag ska sätta det här fram någonstans. Bara för att det är en ganska bra plats där. Så jag hissar upp bilen. Så då var bilen upphissad på dunkrafter och allt, eller på pallbockar och allt är säkert. Jag sa ju att jag tänkte att jag skulle sätta den här fram, men det visade sig vara lite ont om plats. Så nu får det bli här bak istället. Här tänkte jag sätta den på insidan här då. Det man kan göra nu på insidan det är att ta vinkelslipen och så gör man ett litet hål. Jag kommer borra ett hål. Sen kommer jag notcha den här så den ligger perfekt emot röret. Ni ser, det passar ju inte riktigt bra nu så det kommer jag notcha. Det kan jag göra med vinkelslipen och slipa in så det passar fint. Yes, då börjar vi. Vi ska börja med att slipa rent på baksidan här nu, så, för det här är ju jätterostigt. Hela den här bilen skulle ju faktiskt haft ett rostfritt avgassystem, så det får jag nog bygga också på den. Men vi börjar med detta. Okej, nu ser ni att jag har slipat rent här. Det här jag ska borra. Hålet, här ska den här sitta. Först måste jag ju bara kolla här så att det passar lite först. Vill du gömma upp den här grunkan, själva ventilen här så man får bort det så inte det syns för mycket. Så leder vi bak avgaserna här någonting sen. Något sånt där kommer det bli. Okej, då har jag satt mig vid mitt svetsbord, för jag kommer faktiskt inte att använda MIG-svetsen när jag sätter ihop de här fina delarna, utan jag kommer tigga ihop dem med lite rostfritt. Jag har notchat delen som ska sitta mot avgassystemet. Jag har märkt ut var den ska sitta och även själva det nya utblåset ska sitta så där. Så där ser ni jag har gjort de röda strecken. Så nu ska jag bara helsvetsa runt alltihopa här. Så det blir lite fint tänkte jag. Okej, då ska jag bränna ihop den här med tiggen. Har jag lite fixturer och grejer jag satt upp i. Det här är lite överkurs, utan det är bara att bränna ihop det om man vill på plats. Men
Jag tänkte när jag ändå gör det kan jag göra det lite halvseriöst. Så nu har jag ju målat så fint med pennan där. Så vi bara läste den lite här först. Och då låter vi gasen kyla av lite. Sådär ja. Det duger. Sätter den här också. Så där. Nu har vi bara punktat fast den här lite grann här. Snyggt och prydligt. Nu ska jag, innan jag helsvetsar den här, så ska jag kolla så att den passar fint på bilen. Yes, den passade perfekt. Jag bränner fast den här nu. Det här är 1,5 mm material, så jag kör runt 45-50 ampere någonting. Vi får se lite på svetsen. Oj. Skyddskläder. Det är bra. Rostfritt tillsatsmaterial. Då kör vi. När man svettar så håller man alltid blicken på pölen. Så låter vi det kyla av. Oj, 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 vilken mästersvets det blev. Kan nästan tro man har svetsat innan. Vill man nu att det här ska bli sådana här superdutersvetsar, så hade man ju kunnat köra på lite rotgas här med och stängt igen ändarna. Men det skiter vi i. Innan jag började svetsa, det glömde jag säga, så tog jag och tvättade rent materialet också. Jag tvättade allt i aceton. Jag gillar det. Då får man bort all skit, fett och all bröte som blir. Jag tror den här svetsen blir nog det finaste på hela bilen. Det är så härligt att svetsa i nya grejer. Alltså det är ju en fröjd. Ja, ingen idé ni tittar mer, men här bränner vi ihop det. Det är grymt. Då har jag bränt ihop den här hela vägen runt om. Så det är klart, snyggt och prydligt. Nu gör jag en exakt likadan till sån här, för det ska vi ha på andra sidan. Så där, nu har jag gjort en vänster och en högersida. Måste säga att det var fruktansvärt enkelt och svetsa ihop de här, eftersom passformen var helt galet bra. Alltså det var behövde inte ens använda tillsatsmaterial egentligen, eftersom det fanns lite gods på kanten och smälta ner. Det jag ska göra nu är att jag ska ta den här lilla
grönkan och svetsa fast den på rören på bilen. Så det blir nästa steg nu. Jag har hållit på i ungefär 30 minuter med detta. Än så länge. Jag skulle sagt att det är väl max 30 minuter kvar. Men vi kör på här. Då har jag svetsat fast cutoutsen. Eller avgasventilerna. Där har ni en. Och här sitter den andra. Jag har dragit strömmen upp genom golvet. Anslutit dem på batteriet som sitter bakom sätet där nere. Och jag har även lagt på en säkring som var med i. Här har vi dosan. Den fick man stoppa i batteriet i. Så det var bara pilla upp den där och lägga i batteriet. Så jag tänkte vi kör en provstart. Får vi se. Då ska vi se vad som händer om vi trycker här. Nu snackar vi. Jävlar vilken skillnad. Och så stänger vi. Och så öppnar vi. Och så stänger vi. Och så öppnar jag igen. Så kan man välja olika lägen på D-knappen här. Det gör bra. Då har jag hissat ner bilen, jag har varit ute och testkört och det funkar kanon. Jag är verkligen supernöjd med hur detta blev. Alltså skorstenen låter helt brutalt på den här gamla bilen nu. Så nej, enkel installation, det tog mig 2 timmar och 10 minuter att göra det. Jag tänkte jag bara skulle visa lite här för er också de funktionerna. För vi har ju 4 lägen att välja på. Om man kollar under här så på den här bilen så har jag ju ljuddämparna bak. På modernare bilar så kanske det sitter ett par ljuddämpare fram också så att man har 4 till och med. Ju längre fram man sätter den här, så sätter man den innan alla ljuddämparna så låter det ju så mycket som möjligt såklart när du öppnar den. Det som händer nu när ventilen sitter där, när jag öppnar den. Så går ju alltså avgaserna, de fortsätter ju inte bara hela vägen bak utan de tar ju en genväg. Det är ju som vatten, de vill ju ut så snabbt det bara går. Så då brummar det på som fan ur skorstenen här. Vi ska kolla under här. Ska vi se, där inne ser ni, där. Nu är den stängd. Nu är den helt fullt öppen. Och så stänger jag den. Och så öppnar jag den igen. Och så trycker jag på knappen D. Då har jag 4 olika lägen. Ni ser det här va? Så då kan jag välja hur mycket det ska komma ur avgasventilen. Kontra hur mycket som fortsätter bak genom ljuddämparen. Alltså hur mycket vill man jävlas med grannarna? Nej, alltså en superlätt installation för något sånt här. Det kan ni sätta på helt nya bilar, gamla bilar, på vad som helst. Finns på Fritta och inhandla. Tack för att ni kollade. Ni är bäst. Hej då!